Det kommer en trött värme. Här kommer, det kommer ta ett tag. Vi måste liksom få in när vi är trötta. Sen kommer det bli jävligt bra. Och det här läget som vi är nu, för första gången på 5 år så har vi ett bra utgångsläge för höstsäsongen. Hur känns det? Det är så jävla skönt. Det är så härligt. Linus, på plats igen här, en ny arena men samma lag, hur känns det? Det känns helt fantastiskt, det är svårt att sätta ord på det just nu. Man blir jävligt sugen att spela på den här arenan. Tänk dig, känns det som att få göra mål här? Ja, då känns det som att man skulle kunna stanna för evigt här, så det är helt fantastiskt. Skönt att vara tillbaka. Ja, välkommen tillbaka. Tack så mycket. Thank you.
bra faktiskt. Men jag vill inte ta ut saker här i förskott, va? Han har varit med för. Han har varit med för. Men vad fan, det ser bra ut. Ja, lugn. Bayern och Bira kan vara. Dessutom ut att spela samma gånger. Ja, det är man inte van vid heller. Yeah.
känns det att fått göra debut nu här på Nya Söderstadion? Väldigt bra, väldigt bra. Fantastiskt kul, det är fantastiskt kul. Det är skönt att få starta en match istället för att sitta på bänken i ett CL-kval sådär. Ja, det tycker jag. Så, bra 3-0, inget baklängs, nydligt. Härligt, tack så mycket. Välkomna allihopa. Vi gör det som vi brukar göra här. Resten av tränare på början. Yes. Jag kan bara gratulera. Det här var en bra insats och en vinst. Nej, men... Kör. Ja. Våra första 25 minuter i den här matchen är väldigt, väldigt bra tycker jag. Sen så då är det 2-0 i matchen och då märker man att det börjar bli lite dematchpåver i så de sista 20 i första halvlek är definitivt inte bra från vår sida. Då höll vi på att släppa in Öster i matchen också. Vi släppte dem till ett inlägg som är viktigt att bromsa när man möter Öster. Men vi fick rätt på det i pausnacket. Så. Starten på andra halvlek är ju disciplinerad och bra och det sen kommer 3-0 målet. Sen känns det som matchen är stängd. Då kan man tycka att man kunde göra något till på de chanserna. Vi ska vara väldigt nöjda för stunden tycker jag. Men det kommer också en framtid. Vi är definitivt inget 90-minuters slag ännu. Och det har vi inte varit på hela säsongen. Ja. Frågor då? Det är kanske lätt att säga nu när ni har vunnit några matcher, men känner du ändå att ni har hittat någon sorts stabilitet i ett spel i den här processen eller vad? Vi har kattat gjort tidigare, där vi har vunnit matcher men sen gått på smällar. Och det är ju ett tecken på att vi inte är klara. Och sen har det också att göra med hållfastheten på spelarna. Alltså, vi kan inte, idag har vi ju bara två offensiva spelare på bänken. Vi har rätt många offensiva spelare borta idag. Och det där kommer att avgöra, tror jag också, vilken placering vi kommer att komma på. Så vi har problem att hålla den här speeden som vi har första 25 minuterna. Klarar man av att hålla den 90 minuter, då behöver du ha tre riktigt fräpa avbytare och kasta in som kan fortsätta med det trummandet. För det är tufft att möta det anfallsspelet vi har. Men har vi inte det, då blir det ju att man börjar bli trött och då vill man ha alla bollen på fötterna. Ja, du har en lång publik och med den här ljudskällan så vill du få lite bekräftelse också. Då börjar du dribbla istället för att spela för laget. Och sådana saker som fattas fortfarande. Och därför kommer vi gå på smällar när vi är bekräftelsebehovet är för stort vissa gånger.